Och du bara kommer rakt in i... Jag har redan börjat streama, bara så du vet. Ja, det är ingen fara. Jag har typ bara satt igång den och får se om allting funkar. Och jag testar, ljudet verkar funka också. Jag ska se om du hörs. Nej, det gör du inte. Det gör du eget. Då ska vi se. Audio sharing settings. Include microphone, share party audio. Men du kommer inte med. So why? Det kanske har med det att göra. Åh, tack så mycket. Hello queens and kings of Los Interwebos. Hedlund här och Erner också, som du inte hör. Vi ska spela Destiny 2 och jag håller på att göra en om du tittar på det här i efterhand på YouTube, så håller jag på att försöka få göra så att Linn hörs också. Hörs jag nu? Ska jag kolla? Nu bytte jag till låt för detta party. Ja, bra. Oh, jävlar, satte jag igång ett gammalt avsnitt. Nu hörs du! Titta, vad bra! Jag hör det. Och vi ska spela Destiny 2. Och jag kommer inte som vanligt sitta på YouTube-chatten, utan det är Discord som gäller. Våran Discord-server. Linn och jag hänger på Hedlunds hörna på Discord, i Hedlunds spelarchatten. Så den kikar jag på. Och om någon av mina skiftnycklar, jag såg att Flax var inne, vill posta en länk till Discord-servern i YouTube-chatten, så får du gärna göra det. Så, då kan du säga hej, Linn. Hur mår du förresten? Jag mår bra. Jag trillade in här lite snabbt bara för att jag råkade somna. Jag vaknade 53 och såg ditt sms och bara Bara, kastade mig upp. måste spela. Men det var inte meningen att jag... Nu fick du Men paus. annars är det bra. Ja, men vad bra. Vad bra. Jag kan ju säga det till alla som tittar på streamen. Linn och jag har inte hunnit prata någonting idag, så att vi har bara slängt, och så hoppar hon in och så streamar vi helt plötsligt. Så att det var därför jag frågade om du mår bra. Har du haft en bra dag? Åh, vilket fint Alltså skepp du har! jag vet, titta! Jag fick det igår. Var det igår? Förrgår. Förrgår? Gå! What Och så the kollar hell? när jag skickar det. That Ingmar skickar 50 kronor till oss nu. Köp varsin korv. Varför det, Ingmar? Tack! Det går ju, eftersom YouTube-chatten är igång, så går det ju att använda superchatten där du betalar för att få meddelanden som syns. Och det använder precis Ingmar för att ge oss 50 kronor till vårt YouTube-konto. Jag vet inte varför, men han har ett hjärta av guld, den där token, så att jag gissar att det har någonting med det att göra. Tack, Ingmar. Det går, jag bjuder dig på en 25 kronors korv på Comic Con på lördag, Linn. Courtesy of Ingmar. Living the dream. Han kanske tyckte att mitt skepp var snyggt. Ja, förmodligen. Förmodligen. Så, en snabb genomgång. Jag vet ju att jag spelade Destiny 1 för många, många, höll jag på att säga, länge, länge sedan på den här kanalen och berättade vad jag tyckte om Destiny då. Och det var det som var tanken egentligen, att du och jag skulle göra nu, Linn. Spela lite Destiny för att vi är hooked. Vi är vad vi nu börjar döpa oss själva till, lothoror in i ben och märg. Ja. Ja. Det finns säkert många psykologer som skulle säga saker om det, men det är... så här, jag tänkte att du skulle få börja med att berätta vad du tycker om Destiny och din relation till det, för du är helt ny till Destiny-serien. Ja, Men helt ny. vi kan börja med att göra någonting så de som följer det här får någonting att titta på. Vad gör vi för någonting? Ska vi bara köra lite public events? Det kan vi göra. Det börjar ett om... Jag tittar på jorden nu. Åkte du dit också? Nej, Nej. för mig står det Waiting for Fire Team Leader.
Ja, nej, jag menar om du tittade på kartan. Jag tänkte, ska vi åka till jorden och göra där eller ska vi åka någon annanstans? Jorden. Det finns ju en lång tid i den då, 2:40. Tänkte du på Exodus Black? Det är bara en nej. Uppe i The Gulch är det en. Och är vi på jorden då? Där ja. Ja. Ja, men då åker vi dit då. Okej. Okay. Ja, men börja först, du kan ju faktiskt dra lite, för jag tycker det är intressant, för du hade ju faktiskt en erfarenhet av den här typen av spel, alltså MMORPG, innan Destiny. Mm. I form av WoW. Tell us, tell the people. Ja. Ja, jag spelade inte Destiny, första Destiny, så att jag är helt och hållet grön på det här. Men jag tycker om det fruktansvärt mycket, för att jag var en riktig WoW-torsk. Och jag gillar skjutspel. Och det här är båda världar! Så att det är underbart! Jag får skjuta och jag får vara en lothora, som det kallas. Och bygga på mitt gear och göra mig snygg och bra. Ja. Och jävla, det flashar rosa när du landar också. Vad fan har hänt? Jag vet. Jag ska kolla på din gubbe, va? Inspect player. Jag vet, nej, gör inte det. Jag har blivit ful. Va? Okej, okay, det här... Jag vet, alltså jag var jättesnygg, men sen så kommer det ju en tid då man får bättre grejer och man måste byta, man i olika faser liksom. Det, ja. Och just nu är jag i en sån fas där jag fick byta ut mitt jättesnygga gear mot ett fult. För att, ja. Ja, det är ju inte den där, det är inte den där badassen som jag såg sist när jag tittade på bilden här. Nej, men hallå. Om du tittar på mig nu, jag ska se om jag kan trolla tillbaka min gamla. Jaha, okej, vänta, jag ska inspekta dig igen. Mhm. Okej, nej, jag kan inte trolla tillbaka min gamla hjälm, det kan jag tyvärr inte. Okej. För jag har ingen hjälm att byta ut. Jaha, det är den här, just det, den där kappan, ja. Den här kappan tyckte jag jättemycket om. Men grejen är att jag har en ny kappa som är... Men nej, just det här var problemet. Jag vill ha den här, som jag hade. Mm. Men den här fula, den är bättre och jag får inte infusa den i den snygga. Så därför måste jag byta. Och du spelar som Warlock också, kan jag ju säga. Och du kör just nu Ark. Ja. Men alltså yes. Det där, ja, okej, okay, det är fortfarande snyggt. Har du startat upp den här? Nej, men den började nu, så vi måste flyga dit. Vi måste flyga dit. Men vi har inte tid mer. Nej. Var är den någonstans då? Är den här nere? Här nere. Pappan är från bron. Där. Jag droppade ner från bron. Nej, jag gör det med stil. Så. Lägga ball. Ja. Nej, men så att när man bryr sig så mycket som jag gör... Oh, I'm looking good and killing people at the same time. Exakt. Då är det lite jobbigt när man fortfarande är i den här bli bra fasen. Oh, nej, jaha, det är den här. Vi ska spränga den där runt där. Mm. Ah, jäklar vad slut här. Jag lyckades bränna en. Ja, den brann upp på andra sidan. Vi kan fortsätta berätta för dig som tittar när vi har klarat det här, för man måste inte koncentrera lite grann på klarat det här. I alla fall inte lite grann. Det blir som min gubbe också. Jag fick ett jättefint meddelande också på Discord som ska läsa för dig, Lin. Jag blir lika glad varje gång. Lite djup inför det drabblet vi håller på med. Jag ska läsa det för dig. Värgen här som går på kanske. Oh, lila Engren! Droppa! Nej! Vilken tur du har! Loot. Jag fick också! Loot! Lila! Nej, är det när det börjar öppna där uppe då? Nej, jag tror här, vi har inte kvar. Jaha. Det är lätt! Och där går man! Jens! Du går ditt svärd! Jag borde
panga på allt jag kan. Ja, det var en som slocknade på den här sidan. Oj, jag dog. Men jag kommer spåna så. Kersh, vad tycker du är snygg? I alla fall i dina kläder, oavsett. Anledningen till att vi försöker skjuta de här fläktarna är att det här är ett public event, men om vi lyckas ta alla fläktarna så blir det ett heroic, så det får bli bättre loot. Så det verkar som att vi kan gå iväg åt rätt håll. Jag vet inte vilka som är kvar. Vilka är det? Nej, alltså det är ju det som är lurigt med den här. Det är därför vi aldrig har lyckats få den här till heroic förut. För att vi vet inte vilken det är. Jag har en svärd läppet på mig. Nej. Det är för att vi inte vet vilka det är man ska skjuta. Nej, exakt. Här är någon som skjuter uppåt här. Där uppe. Ringer den här? Nej, det gör inte. Ringer den här? Nej, det gör inte. Och inte ur den här jag ringen. Jag försöker bara skjuta och se vart jag får träff. Ja, precis. Där inne blir det så. Oj, där har vi en jag har storbossen hos mig. Yes, jag går och ordnar så här. Nej, det är sådär. Så där. Det svidar! Är han kvar den där jäken? Ja. Vad är han då? Han ska plocka hammar. Banhammer! Han blir... Nej, det var inte hammar när jag vaktiverade. Det gör inget. Yeah. Oh, han tappade. Där får man göra det. Så ska det snusen där, ja. Men det blev inte heroic. Tråkigt. Nej. Jag fick gear. Oj, jävlar, det är skit. Den där granaten. Okej, loot. Ja. Get your rig out of here. Do I see the cabal? Ja, alltså vi har ju kört klart en story. Ja. Har vi. Det har vi. Så att nu... De har ju inte släppt hela liksom kompletta riktigt spelet än. De, raidsen har ju inte kommit. Nej, oh, precis. De kommer på onsdag. Med Nightfall och allt sånt där. Så att det finns en del kvar. Nightfall finns. Ja, just det. Det finns. Och strikes finns. Mm. Men raidsen är... Du har helt rätt. Såklart. Ja, såklart. Såklart. Jag ska läsa det som jag fick här bara innan vi går vidare. Ja. Odågan skriver på våran Discord, Hedlund spelar. Tjabba Hedlund och självklart Erner också. Får tacka för underbara videos som hjälpt mig genom en hård tid av depressioner. Men nu går jag dig mot bättre tider och jag vill bara meddela min tacksamhet. Tack så jättemycket Odågan för att du tittar på det här och vad glad jag blir att vi kan... Har kunnat hjälpa. Verkligen. Alltså, det är verkligen fint. Och tack för att du delar mer utav det. För att, jag menar, vi tycker om att göra det här. Det är dumt och knasigt och allt möjligt. Men det, att det faktiskt hjälper någon är ju enormt fint att göra. Ja. Tack. Hoppas verkligen att, att du får bättre för hjälp och kan må bättre snart. Det är du värd. Verkligen. Det är du värd. Så, jag ska ladda om och plocka lite lila ammo här. Sen så ska jag... Har du den dragit eller? Ja! Vad är du då? Den börjar om 2 minuter uppe i... Oj, tyckte på fel knapp. Och sen så... Det blir ett öga där nere, tror jag. Där ligger det någonstans. Vad sa du där på mig? Där nere, outskirts. Nej? Outskirts, ja. Jo. Ja, just det. Fast traveler, ja. Då kan jag bara... Nej men, vad härligt. Odågan skriver, det ni kallar dravel är just vad som kan behövas för att inte allt ska vara så seriöst hela tiden. Ja, men det är det som är förhoppningen också. Vi är medvetna om att det är dravel, men dravel kan vara bra. Ja. Och du skulle bara veta hur mycket vi dravlar dagarna ända. Även när vi inte streamar. Ja, yeah. Vi har ju faktiskt gjort en hel låt tillägnad alla lothoror. Ja. Ja, det också. Så, men, nej. Bra sådant.
Så här ser min... Nej, men vad fan, så sluta. Jag ska visa Destiny folk vad jag gör för något. Jag vill sluta mig. Fakta. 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 Tillbaka. Visa min gubbe. Den här ser den ut. Klopp. Jag kör Titan. För att det kompenserar våran klan bäst. Och jag kan säga det redan nu om någon som undrar: vilken klan är du? Kan du gå med mig i min klan? Ska jag försöka adda dig på PlayStation för att ditt namn står där uppe? Eller att jag såg Lins namn där uppe? Vi säger nej till det, för att det är omöjligt att hantera 75 miljoner vännerförfrågningar från folk vi inte känner. Så var snäll och undvik det. Men däremot kan jag säga så här, att det är Destiny, min uppfattning av Destiny, jag vet inte, du som, om du spelar det här själv får gärna kommentera och, eller chatta och skriva i chatten och säga vad du tycker, men Destiny 2 är mycket en stort steg framåt för Destiny, för Destiny 1 hade jättemycket som var dåligt, framförallt story var värdelös, och den där klassiska repliken i storyuppdraget, de bara, I don't even have time to explain why we don't why I don't have time to explain. Jag bara, det där är bara lazy writing rakt igen. Vilket det var. Jaha, det är krabban. Nej. Det blev krabban. Det var. Eller någonting annat. Ja, jag tror att det är krabbor som kommer. Ja. Men min upplevelse av Destiny är verkligen mer positiv. Alltså Bungie är, man kan aldrig ta ifrån om att Bungie, som ju låg bakom Halo-serien förut, är mästare på... spel där du, alltså skjutmekaniker, hur sättet de får pistolerna och, eller gevären att kännas, hur skjutfunktionen och allting, det tror jag mer att det är enastående, och det har de och det är kvar. Samma sak med AI och fiendarna också, de är fenomenala, men Destiny är ett mycket, det är Destiny 1.5, det är här långt mycket bättre än Destiny 1, och jag trodde inte det, men jag är fullt igen. Och framförallt tror jag att du blir upp, eller chansen slash risken att du blir upp är mycket större om du har folk att spela med. För nu har jag Lin och jag har våra kompanjoner Sora och Vark som vi spelar med, och då blir det väldigt, väldigt mycket. Men där har du också förbättrat med hur man kan komma åt folk att spela genom det. Allting är förbättrat. Jag är imponerad av det. Och sen grafiskt är det också mycket vackrare, för de behöver inte tänka på Xbox 360 och PlayStation 3 som ju Destiny 1 släppte också, vilket gjorde att de var tvungna att anpassa grafikmotorn. Det blir väldigt tekniskt, men anpassa grafikmotorn efter två stycken maskiner. Om vi jämför dem med Xbox 360, den hade alltså 512 megabyte i RAM-minne. De har kunnat anpassa spelmotorn för att det är som att de skulle kunna klara det. Nu vänner de inte behöver det längre. Så blir Destiny 2 snyggare. Och det är helt klart. Och som sista grej så är det säkert folk som frågar: varför spelar inte ni på PC, ni som spelar PUBG och allt? Men det har att göra med att våra polare spelar på PlayStation. De tillhör inte PC Master Race! Nej. Jag tror att de har. De kan inte, de vet, de kan inte, de läser det. Nej. Riktigt odugliga. Visst blev det en hero? Och där kom den inte vara. Jag tror det. Yeah. Någon annan bjäste som bråkar här också. Ja, någon kapten. Kapten som är jäkligt snabb. Han studsar omkring. Jag kommer här med en kanon. Men som sagt, kommentera hemskt gärna när du drog in en match och se kappen där. Och berätta vad du tycker om Destiny, om du spelar det, eller vad du tycker om det är att spela välja Destiny. Och där borta, lever du? Ja. Jag blixtrar och dundrar på han. Blixtrar och dundrar. Du, jag tror att jag ska ta min attack på. Jag gjorde precis. Spelljud. Jaså? Jag är i chatten. Wow, jag ser ingenting sånt på Discord. Ni ser det. Speldjuret är för högt. Jaha, vi hör inte. Speldjuret är för högt. Det var ju tråkigt. Mm. Jag har suttit och spelat och pratat i onödan här. Audio game volume. Så. Hörs det bättre nu? Nej, vänta, vi gör så här. Till och med.
Det blev vart ju ingen fight. Så där, 50%. Hörs det bättre nu, Kalsva? Kalsva. Hördes det någonting av vad jag sa för något? Du kanske bara satt och pratade. Jag satt och pratade ut ingenting. Eller hur? Ingen hörde någonting. Nja. Nej. Jag har slösat allas tid. Den tar vi. Så polisen. Lite. Ja, jag kan dra det kort igen i alla fall. Destiny 1, Destiny 2 är Destiny 1.5. Det märks skillnad på, vi kan faktiskt bestämma var vi åker någonstans. Är det något nytt public på gång? Vi tar 20 sekunder i Firebase. Ja, den tar vi. Jag tar fast om Sparrow lite bättre. Det är bättre i struktur, det är ett bättre spel på det sättet att det har mer story, bättre story. Det är bättre på alla sätt. Och grafiskt är det bättre eftersom man inte behöver anpassa sig efter Xbox 360 och PlayStation 3 den här gången, utan man kör bara till PlayStation och eller PS4 ska jag säga och Xbox 360. Nej, Xbox One och Xbox One X och PS4 Pro. Och för den som undrar, varför spelar inte ni på PC? Ni som spelar så mycket PC och har PC som klarar av det, så har det att göra med att de vi spelar med inte har PC-maskiner. Och vi tycker, någonstans insåg vi båda, va? Om, rätta mig om jag fel, men att vi tycker att den här typen av spel gör sig ganska bra i en soffa. Ja, verkligen. Jättebra i soffa. Och framförallt för mig som står upp och gamar. Det blir för många timmar att stå upp när jag bara vill slöspela. Men Destiny 2 ska man skaffa om man har folk att spela med. För det är då det här spelet skiner, tycker jag. Ja. Ja. Det är så. A glimmer mining crew. Det är en glimmer. Yes, nu ska vi ta den där lilla kanonen. Och kanonen är ute. Okej, han kommer. Han är där. Han går inte på. Den är borta. Flack skriver att han, det lilla jag fick spela under betan så är jag sugen på att skaffa det, men kommer då skaffa det till PC. PC Master Race! Det är Flax, the real Flax. Mm-hmm. That's our Flax. That's our Flax. Oj, vad jäkla vad folk är på. Hej, hej. Ja, men alltså, jag tror inte ens att vi hade som alternativ att köpa det på PC. Nej. Det var ju bara inte. Eftersom att det är... Aj. Som sagt, de vi spelar med, det var ju... Tackar. Där dog jag. Jag revivade. Åh, vad han är dryg. In my face. Där är han. Hör du, Pelle? Pelle! Vi har ju Kvark och Sorda som vi spelade Battlefield med. Ja. Och då när vi ville ha ett nytt spel så blev det Destiny 2. Och då blev det ju att vi köpte det på PlayStation. Alltså, om vi ska vara helt ärliga så är det inte vi som har velat ha ett nytt spel. Det är ju Kvark som har bara... Ja. Alltså, jag hade kanske tröttnat. För sig, att det tog så jäkla lång tid att få nya banor, nya kartor och... Vilket pratar du om nu? Man du får fan lite. I alla fall. Ja. Vi tröttnade ju på kartorna. Ja, men precis, det blev... Alltså, det blev... Battlefield är fantastiskt, men till slut... Ja, jag tror man når väl alltid, så gäller det nästan alla spel, man når en mätthetsfaktor någonstans. Mm. Och Battlefield har verkligen, Battle Fatigue har verkligen satt in i det här avseendet. Och det är skönt också, det känns som en bra avvärjning mot eller bra balans gentemot PUBG det här också, för det är en annan typ av spel. Och herregud, jag spelade PUBG igår. Aha. Och då hade inte jag spelat PUBG sedan i tisdag.
god, vem är du? Vad har du gjort med? Jag kände mig så dålig. Ja, men det var helt... Jag blev nästan chock. Vadå då? Det var så dålig är du inte. Du har ju så här 1 miljard timmar i det, så att så dålig kan du inte vara. Nej, så dålig var jag väl inte. Men jag kände ändå att så här... liksom... För då när jag hade spelat, du vet, så här, 3 dagar... Jag spelade för det varje dag. Ja. Då känner man ju ändå så här, nu blir jag bättre. Liksom. Ja. Att inte spela det på en 4-5 dagar, då bara... Och att man då har spelat bara spelat ett annat spel. Ett annat spel liksom i de dagarna. Så då blev det... Då kändes det verkligen så här, oj, vad händer nu? Vad gör jag nu? Vart är jag? Det var... Så du menar att Pub Queen är en farsvara? Typ. Men alltså, de här är jävligt irriterande någon gång när du är med. Vad är strålen med det, eller? Super-AI. Nej, jag vet inte. Jag letar efter den. Nej, jag vet inte. Inte jag heller. Där uppe. Den brukar ställa sig här uppe på höjden. Ja, där! Här uppe. Får vi den? Jag lägger den. Måste ha den, annars blir det inte heroic! Tömmer allt jag har på den. Så! Vi fick den. Heroic! God, det var nära. Det var lite bra. Ja, det var lite nära. Ja, nu måste vi stå där nere, ja. Pengar. Är det bara du och jag? Vad är alla? Det var en annan kille här också som dog. Jag vet inte om han kommer tillbaka. Ja, vi gör så här i alla fall. Oh, vägg. Vägg. It's a wall, it's a beautiful wall. Wall. The most tremendous wall. Ska bara fixa om man kan våga. Ja, nu har vi en annan kille här. Ja, och nu kommer jättebjässen Ivar här också. Ja, jättebjässen Orvar. Ivar! Kör ner en så klass i halsen på det. Jag tror det blir lite kalas. Blixtar, dunder! Da-da-da-da! Oh, jäklar! Oj! Nu är han här inne. Jag gillar inte det här vapnet, men det är det bästa jag har just nu. Fusion rifles och pulse rifles. Så, nu dö! Jag knockar dig! I skrevet! Right to the bars! Så. Oh, ja. Men har vi laddat upp den här nu? Vad står den på? 70. Nej, den är bara på 70. Måste... Ja, nu är vi så här. Det blir hemskt han banhammer. Den här brukar jag normalt flaxbiktar. Och så kommer en till jäppe med en jävla tandpetare mellan ögonen. Usch! Otrevlig. Oh, har man en plan, va? Så, titta! Loot. Loot. Men vad skulle, hur skulle du jämföra Destiny 2 och WoW då i rolighetsfaktorn? Jag vet inte hur många timmar du lade ner på WoW. Men... jag lade ner... ganska mycket. Ganska många år. Ganska många år? Du. Nej men... alltså... det är ju helt olika spel egentligen. Så. Men... alltså, jag borde göra någon jämförelse. Är det ens möjligt? Alltså? Ja, alltså... Det här är ju ett skjutspel. Det är ju inte WoW. Utan där är vi ju... Alltså, om vi inte skulle haft vapen här, utan bara våra... klasser, liksom. Alltså, Warlock och Titan och sådär, och bara de attackerna. Då skulle det kunna jämföras. Men här har man ju vapen också. Oh, det finns en tunnel här! Vill du följa med på äventyr? Oh. Ja. Om jag nu hittar vad tunneln. Jag ser att det är en symbol, men jag vet inte vad tunneln är. Så det är svårt att jämföra, men... Här!
Men det ger ju samma känsla. Att det är så här, åh jag vill ha bättre grejer, åh jag vill bli snygg, åh jag måste levla, åh jag vill spela med andra, jag vill liksom... Alltså det är det jag gillar, att det finns strikes och nightfall och raids och sådär här. För det var ju det jag tyckte inte om PvE. Nej, PvP menar jag. Nej. På WoW. Jag körde ju aldrig PvP. Jag vill ju bara köra raids och dungeons och sånt. Alltså det är lite roligt, jag tycker ju om, för jag menar Bungie som gjorde Halo som förändrade multiplayer-scenen på konsol. Jag gillar ju deras Crucible, deras multiplayer, men vi har inte provat det än här. Nej, vänta, alltså jag vill jättegärna prova. Jag älskar det, jag spelade jättemycket i det här. Alltså grejen var, varför jag inte gillade det i WoW, det var typ för att jag... Alltså jag var inte jättebra. Alltså grejen är att i WoW... Då har du ju så jäkla mycket spells att hålla reda på. Ja. Här har du ju bara 3 stycken. Ja. Men i WoW har du ju hur många som helst. Och hela det här med att sätta sig in i vilka man bör lägga tillsammans och så vidare för att få liksom en ultimat... Ja, vara bra liksom. Ja. Så insatt var inte jag. Det känns, utan jag tyckte alltså, mest bara om... Det känns för komplicerat för... Ja, väldigt komplicerat. Så därför körde inte jag PvE för att jag, eller PvP för att jag kände mig dålig liksom. Och då tyckte jag hellre om att samarbeta istället och död bossar. Där. Men jag vet inte, jag kanske tycker om PvP här för att det inte finns lika mycket spelsållar jag på. Ja, det kanske är det. Att det liksom blir mer strömlinjeformat. Alltså, men du, är det här grottan? Här ligger lådan, ja. Du hittar den. Här är lådan. Ge mig! Jag får inte öppna. Jo, nu. Hej! Blå. Jag fick 2 blå. Kuribo skriver en öppen fråga till folket. Vilket spel tror du att du har spelat mest i hela ditt liv? Svara, det är på Discord det här. Och du tittar efterhand kan du gärna svara i kommentarsfältet också. Lin, jag börjar med dig. Vilket spel har du spelat mest i hela ditt liv? Det är nog WoW. För att... Alltså WoW har jag spelat till och från. Från 2005-ish. 2005-2006. Till 2014-15. Oh, shit. Så att det är 10 år. Som jag har spelat samma spel. Men alltså... Om man ska räkna tillbaka till de första spelen, alltså då har jag ju definitivt lagt ner mest tid på The Sims. Alltså, klassiskt, det är underbart ju. Sims är bra. Alltså där spelade jag ju... Alltså det var ju så konstigt för att 3 Sims-dagar, det var ju typ så här 8 timmar i verkligheten. Så att man kunde ju spela hur länge som helst. Åh, vad svårt det blev nu. Jag fick en auto-rifle som är högre i attack än min tracer-rifle som jag älskar, den här gula. Men jag gillar ju att ha auto-rifle i en kinetic, så, och jag gillar ju att ha auto-rifle där. Så behålla den eller... Nej! What to do? What to do? Nej, det blir fan... Jag vet inte, alltså... Infuse. Om man jämför med... Och så andra 3 som spelar det här, så ligger ju du lite efter i power. Vadå? De andra 3 också? Ja, de har ju dragit iväg. Alltså, Kvark har ju lika mycket som jag. Vad fan har... Och Sorda är tätt därefter. Men de måste ju... Vad gör... Du behöver öka upp din... Ja, men ska vi göra en strike då? Power. Med någon random? Ja, vi åker tillbaka till jorden och hämtar våra grejer. Vi är på jord. Ja, jag menar vi åker till... Ja. Okej. Gör det. Och så tar vi en strike efter det då. Plopp. Oj, vilket spel har jag? Kuribo han säger Super Mario Brothers 3, Mega Man 2 och Zelda A Link to the Past.
Det är ju bra. Tre bra. Men fan, så vad har jag spelat mest då? Alltså, vad har jag spelat mest? Alltså, det är nog typ Train Sim eller Eurotruck. Vadå, av alla spel du någonsin spelat? Nej. Vad fan kan det vara? Alltså, vad är det? Min första tanke var ju WoW, bara för att jag spelade det så otroligt mycket. Men om jag liksom räknar tillbaka till från, alltså, The Sims 1. Alltså, då har jag ju definitivt lagt mest Sims, eller tid på Sims. Jag har ju spelat sedan jag var under 10, liksom. Ah, shit. Ja, men då blir det lättare så, för jag försöker se så här antal timmar. Jag inser ju nu, när jag till exempel tittar på en Let's Play som släpps senare på kanalen, när jag spelar gamla Piff och Puff från Nintendo 8-bitars, NES-en. Så insåg jag att jag klarade det på typ en timme i nu för tiden. Men när jag var liten så kändes ju det som hur länge som helst. Och för att jag var sämre på spel då, naturligtvis. Men då är frågan hur mycket, det som kändes som att jag höll på i flera dagar när jag var 10, var det kanske i 3 timmar? Så att jag förstår ju, och Sims blir lättare att räkna på det sättet. Och då måste jag tror nog banne mig att det är typ Train Sim, för det har jag 300 timmar eller något sånt där. Och sen så har jag ju i Eurotruck har jag säkert 300 timmar också. Så att det måste, ja, det är skitsvårt. Oj, jag fick ett nytt skepp! Fick du? Frågan är, ska jag ta det? Thanks for shopping Eververse, Guardian. Jag tyckte det var så jäkla, eller jag blev så jäkla glad när jag fick mitt nya skepp. För att när du och jag stod där i skeppaffären, och du vet, och du bara, den längst till höger tycker jag är snyggast. Är det den är du inte fick? Den jag har fått? Jag måste nästan springa ner till ship-tjejen och kolla. Jag tror typ att det är den. Den är i alla fall väldigt lik. Och därför blev jag så här, oh my god, jag fick den! Och sen färgade jag den rosa, såklart. Rosa! Nej, och sen, nu ska jag kolla. Pink is the color of fashion. Eller har de bytt plats nu? Det här ser ut som en annan. Ser du där mitt nya skepp? Jaha, nej. Oh my god! Och det har en jag vill ju ha en så här, om du följer mig så vet du att mina färger som jag vill ha är ju alltid det här vitt, rött och svart som jag har i mitt företags logotyp. Och nu har jag fått ett skepp i den fucking färgen. Jag kan ju inte göra någonting annat. Det är ju omöjligt. Mitt guldskepp får kliva åt sidan. Vem hade trott det? Det var inte det skeppet. Men det var det skeppet vi också tyckte var väldigt snyggt. Okay. Efter det skeppet som... Ja, jag bytte... Nu ska jag öppna. Nej, jag kan inte slänga det. Jag kan inte! Jag vill slänga precis, mitt andra skepp. Det är det här som är svårt. Lin, varför gör du så här mot mig? Jag? Jag skiljer på det. Jaha. Jag lägger in mitt guldskepp i skåpet. Så. Oj, ska jag till vapenkillen? Vad har han? Vad har du? Vad droppar du? Vad droppar du? Du har 384 på Train Sim och 214 på Eurotruck Hedlund. Tack, Kershva, för att du har koll på mina timmar. Så 384 timmar i Train Sim, det får nog bli det då, att det är det som jag har spelat mest. Det är det enda jag kan mäta egentligen också. Så. Ja. På torsdag... Då fyller du år, skulle jag säga. Det är det viktigaste. Men sen så släpps också nya trains in. Vad önskar du dig? Vet du vad jag gör faktiskt, det här som jag gör nu? Vad gör du? Nu bytte jag ut lite grejer så att jag kan se ut som jag gjorde. Och då tappade jag bara 1 i power. Så jag gick från 267 till 266. Och jag gör faktiskt det. Så att jag får känna mig snygg istället. Ja. Så du är såhär, sexiness before killiness. Jag gör faktiskt det. Jaha, nej, men då måste jag ju levla om det ska hålla på det här. Om ni ska hålla på... Levla om det, ja. Då blir jag ledsen i ögat.
Så, nu blev jag 67 igen. Jag kunde infusa en grej med hjälm. Drejligt. Nice, då fick jag behålla min monsterhjälm. Nu kan du få gå in och titta på mig igen. Nu! Ja, jag ser dig här, men jag ska klicka in på Inspect Player. Inspect Player, Inspect Gadget. Och den laddar. Alltså, det där är ju snazzy. Nu är jag snazzy igen. Looks that can kill. Jag bytte färg på mina byxor nu också. De var tydligen lite bruna. Mina handskar är också blå. Jag fick nya handskar så jag måste färga om dem. Kuribo skriver Hedlund, 5 dagar kvar till Comic-Con. Hur pepp är du på en skala? Jag är fruktansvärt pepp. It's coming together nicely. Lin och jag ska ha kamerarepetition och utrustningskoll på onsdag. Ja. För att se till att allting funkar där. Jag ska dessutom stå hela den i onsdagen och klippa klart allting som har med produktion runt omkring när det gäller presentation och sånt där. Så att det känns jättebra. Och i sociala medier har jag fått väldigt mycket svar från människor som visar att de har bokat biljetter och är på väg och sådär. Så det känns ja, väldigt, väldigt roligt. Det, och skådespelarna, våra kollegor, är väldigt peppade också för den delen. Så att jag vet inte ens, jag har inte varit på Comic-Con någonsin. Så jag vet inte vad liksom scen 3 innebär ens, hur det ser ut. Har du någon koll in? Nej. Ja. Nej, jag har faktiskt aldrig varit. Så där. Det har förändrats sen det kallades GameX och jag hade jobbat med det, jobbade med det, så att det, ja, det ska bli otroligt spännande. Okej, då blir det strike då. All right. Plopp. Bara titta på mina nya grejer jag fick här. De var ju för fasen sämre än det jag har. Jaha. Pulse Rifle 60. Nej, det är sämre. Titta mitt skepp. God damn it. Oh, just det, jag måste titta. Beautiful. Men det där är väl det skeppet? Det kanske är det. Det där är ju det skeppet. Ja, det är det. Jag var ju precis och tittade på det. Ja, men det här var lila. Det där är det skeppet som du pratade om att du ville ha. Ja, jag behöver. Men hur fan har de kunnat, jag blir lite upprörd, hur fan har de kunnat levla om mig? Jävla dårar. Ja. De har spelat, alltså när Zordino spelar. Alltså han bara, alltså när vi spelade igår kväll, det var så högt tempo. Det var liksom så här, klar med en public, hoppa till nästa. Klar med den, hoppa till nästa. Alltså du vet, när vi åkte tillbaka till Tower, då hade jag 5 lila engrams och en gul. Åh jäkla, okej, ja men då förstår jag att det händer grejer. Okej, okay. Ja, min älskade fru liksom. Kommer inte ens från jobbet förrän vid 10. Och jag börjar klockan 4 på eftermiddagen imorgon. Så att jag, ja, let's do this. I'm game if you are. I'm game. Kan vi se vad Swedish Kurbo ska göra. Lin, för att citera ett radarpar som jag älskat sedan jag var liten. Att vara snygg är superkul. Strum, men hellre det än att vara ful. Helt rätt. Vem fick vi med oss? Pelle. Ska kolla på i illa Nej. Vänta fram. Där är det. 272 är ungefär. Det är bra. Det kommer att gå bra det här. Oj, ja, då är han bättre. Ja. Keep an eye out. My agents have reported sightings of taken. Fight into the Pyramidion. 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 Oh, jäklar. Hej. Här är vi. Oj, hej, hej, hej. Här kommer jag att droppa in på lite kaffe. Fick oväntat besök. Så, klart. Jäklar vad det smäller, var hamnar vi? Vi hamnade rakt in i ett kalas. Oj, vad starka de är. Oj, de är sjukt starka. Ja, oh, jävlar, jag dog. Down, ja, down, goblin town. Shit. Jag fick Discord-chatten igen.
Ja, tackar. Jag måste, den här behöver vi ju tänkas också. Vad fan. Mm. Måste se. Det står en hobgoblin här och så håller på att spåna sig. Ja, kan jag så. Die, goblin. Så. Vem är det som är död? Är det han? Nej, han dog. Shit, vi måste hjälpa. Ja, den bra killen. Den bra. Bra. Kan du hjälpa honom? Får han carry? Nej, jag har hjälpt honom. Jag blir attackerad här borta. Ta hemskt gärna emot ett handtag. Klapp. Klapp eller chase? Yes. Ryska posten. Gud, det var inte igår eller? Man lite. Nej. Kanske för att jag inte är fem, men det... Besides the point. Det var länge sedan. Och jag blir jätteattackerad. Nu fan smakar jag på min... På min mamma! Mamma! Snyggt jobbat. Både med tante Ilja Kovalchuk. Det där var svettigt och det där var bara början. Första fighten är redan lite... varm. Nej men, bakom dig! Nej! Jag ramlade ner för berget och dog. Jag kom inte upp här igen. Nej men... Här kommer de 21 sekunder. Nej. Ja, du kanske får följa med när vi... Ja. Så jävla onödigt att ramla Va ner. Vad fan, han dog också. Okej, okay. Det gäller på. Att inte hoppa som en tok. Vänta med att dö om du ska dö till om 7 sekunder. Oh, ja. Nu lever han. Vad passar ni göra där? Nu ska jag inte ramla ner och dö. Så, plopp. Får jag inte dö nu, snälla? Tack. Down in goblin town. Så. Gud vad han springer i förväg. Det kommer bli svårt att hinna med att streama Trainsim på torsdag för att jag har bokat så mycket nya serier och grejer nu, vilket är helt fantastiskt, men jag har liksom fullt schema med dubb just nu. Och så är vi i en kritisk period samtidigt på Linebite med inspelningar för spelet Rain of Reflection, så att det är total röstkavalkad i alla dess hörn just nu, vilket är otroligt, men det blir inte så mycket spel då. Oj. Är du med eller? Bakom mig. Jag vet, det sker för dem. Jaha, nu gick vidare bara och lämnade mig. Mm. Jaha, det var bara taken. Ja, nu kommer de här ljusstrålarna man inte vill gå in i. Åh, tre fläckar. Nu kommer jag med här, bakom er. Ljusstrålar. Ljusstrålet under här. Jag är en bit bakom. Mm-hmm. I'm on my way. I'm on my way, son. Son. Oj, jag dog. Nej, jag kommer. Jag är bakom dig. Ja. Ett år bakom dig. Stanna upp din... Jävlar. Ja, jag okej, dog av fallet. Ja, jag ser det. Här kommer jag. Thank you. You're welcome. Okay. You're welcome, miss. Very welcome. Så, nu så. Oh, jäklar. Hej på er, killar. Ja, han bara sprang. Han bara drog. Ja, han bara drog. Han bråttom. Är han så pass att han är så här? Nej, faktiskt. Jag går vidare. Jag har en jättekraftig sniper rack, och det gör mig glad just nu. Så. Jag ska ta den här flygjacken. Jag har jättemycket folk på mig. Aj! Och där tog ammo slut. Ja, det var det. Alltså han bara hoppade vidare. Inte konstigt att vi står här och typ dör. Jag håller på att döda den här wizarden så att vi i alla fall kan slippa honom, tänker jag. Kan du säkert ta vidare. Jag är inte hundra på vad vi ska då. Jag tror att vi ska hit in. Han är tillbaka.
Här är han. Han är med oss. Bäst fullt ös. Den stora död. Nu är det alla svärgarna här. Toker, glader och instabil. Så. Oj. Teleport. Oh jävlar. Ja, nu är det brinnstrålar igen. Aj, aj, aj. Det brann i skäten. Ja. Astro just observed a spike in neutrino scattering. Okay, in my experience, those spikes usually mean incoming taken. Eyes up. Oh, jag måste hila upp här innan jag springer igenom nästa. Okej, nu är jag med. Nu tar jag den. Aj, aj, sved lite här men. De tar så jävla mycket. Nej, jag måste vänta på att ladda upp annars går det här dåligt. Den här är livsfarlig. Okay. Gud, han är snabb. Otålig. Taking Goblin. Jag vet inte vad han gör. Vad är det här då? Är det någon här borta? Ja, det är det. Oj, det där var mycket folk. Oj, jävlar, vad många det var här. Oh, jag vet inte om det är värt att ta sin special ännu. Det känns för tidigt. Jag vet, jag vill ju vänta till bossen. Immun, vem är det som är... Det är du som är död, jag kommer. Han har förhållit och så kan jag hjälpa dig. Ja, han har sin special på. Bra. We're analyzing live data from your team and Oj, här kom det visst. Oh, nu kom det. I believe our jet subscribe is genuinely confounded. Inaccurate. I have never been confounded in my life. Plopp, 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 vilda regn om våren så. Oh, jäklar. Jag trodde det bara var en lens flare först, så jag bara, ja. Men nej, det var det inte. Det var inte J.J. Abrahams spel här. Så. Lensway. Det här är svårt. Nej, jag skadades. Så roligt, tänker jag. Åh, varför? Åh, oh, ja, nej. Jag trodde jag klarade det, men det är ju mig. Så kul ska vi inte ha. Så skillad får man inte vara när man streamar för allmänheten, nej. Och dog han? Ja, det gjorde han. Ja. Sorry, a nostril? You're så. Sure about that? Nej, jag bara springer. Nej, jag dog. Jag står kvar här och väntar tills ni är igenom. Ja, nej, måste man börja om? Ja. Oh. Ta det lugnt. Jag är igenom. Yes, jag är ner igenom också. Han väntade i alla fall så pass. Han var smart. Nej. Nej, är det, nej, det är inte den här som vi hade problem med va? Som är slutbossen på den här, eller? Jag vet inte. Ja, vi är ju, ja, vi är ju i växthörna. Det blir lite där. Kan vara han. Oj, vi har en minotaur där borta, men den är inte, han är inte jätte... Ohoho! Vi har en jätteminotaur på nedervåningen. Mm-hmm. Vad är det här som skjuter på? Den jävla cyclops med jävla kanon där borta, öga med värsta geväret på. Vad händer? Du också? Nej, han. Nej, han. Du, jag tyckte du sa, jag dog.
rädd där och... Han hade någon bjässa här hos sig. Ja, okej. Jag tar min special fasten. Jag måste överleva det, annars får vi börja om! Jag vill reviva honom. Så, och komma till dig. Jag är uppe på stolpen. Stolpen! Så! Vapen eller ammo kvar där. Trevligt. Där. Hoppa lite till mig. Greco. Nej, han är arg. Han är arg på mig och hela min biologiska lineage bakom mig. Nej, varför är han död? Sluta. Så. Gud, de där jättarna där uppe är ju riktigt. Ja, det är sån där en Hydra. Hail Hydra. Jag slänger ett öga på chatten också. Discord-chatten, den är lugn. Ja, det är inte riktigt. Inte riktigt i chattstreamen. Alltså här skjuts det, jag har bossen här borta på mig. Ja, jag håller på att sikta på honom. Jag ska ta dem som håller på att knäppa dig på sidan. Så. Nu är det någon i röva på mig. Fasen. Nej. Ammo hade ju varit så himla bra. Nu kan jag locka honom kanske och titta på mig istället för mig. Kom igen! Gud, gör det! Wow! It's a beautiful world. Alltså jäkla svår att träffa man. Ja. Har alla mina... dansar. Jaha, vi har en goblin bakom oss. Och nu har jag har inga ammo kvar i något utav vapnen, kan jag säga. Här borta ligger det. Va? Så. Oj, han droppar en lila. Lila till mig. Ja, så, jag så nu, kan vi, nu får vi hoppa igenom. Ja. Just, jag kommer. Nej. So we went through a gate, and now we're looking at a scary bottomless pit. What? There is no pit. Only the fractal shores of a radiolarian lake. This is nothing like Asher's story. Hoppar han ner? Ja, det är den här jäken. Okej, okay. Ja, då får vi öva på den då. Ja. Göta Petter. Okej. Ja, vi är här nu. Vi landar i huvudet på det. Just us and a massive vex gate. Yes. Oh, hej på dig. Så du står här bredvid mig. Åh, nu kommer han. Ja. Och jag har ingen... Ah, det är det. Jag har ingen fasen knappt någon ammo. Det är värdelöst här. Va? Nej, jag kanske skulle stått kvar här. Ah, nu kommer han. Ja. Åh, han tog sin special direkt. Det var kanske smart. Ja. Okej, okay, nu teleporterar han bort. Okej, okay, nu försöker jag attackera dina, de som attackerar dig där, attackera dem från sidan så de inte bara tittar åt ditt håll. Oj, jag kanske får du stå bakom den här också. Så. Då får vi faktiskt in här. Nu ska vi in i den, ja. Plopp! Vad var det för ploppljud på den där väggen? Plopp! Min sköljer på den där cartoonig. Kan du ha en fri för lek? Ja. Fan, kom ut och leka! Kom och lek! Kom och lek! Får Nisse kom ut och leka? Jag sitter på Skype. Nej, det får du inte. Åh nej, jag tog min ammo slut som mitt favoritvapen. Mhm. Trevligt. Åh, nu tog han den där. Jag ska försöka... Okej, de är här borta nu. Yes. I'm on my way. Sätter upp vägg. Gör det. Det är bra här. Så. Aj, vad det brinner. Varför brinner det? Ja. Sköt han igenom väggen på mig? Nej, men handbossen sköt eld. Jaha, vad är det?
Och ammo, tackar. Jäklar, där smalde vi. Pelle Jöns och Pelle Plupp där borta. Aha, han är död, jag revivar med honom. Jag har honom. Det var onödigt att slösa två skott på den som där jävla. Alla är över misstag. Misch. Oh jäklar, aj. Mm-hmm. Det brinner. Det brändes. Vad är han nu då? Där borta. Där, öppen för fest. Han bränner han i ögat. Mm-hmm. Så, nu ska vi få grann iväg. Tack så mycket, tack så mycket. Åh, nu är det där. Det går bättre måste jag säga just nu än vad det gjorde sist i spelet. Ja, det gör. Men det kan jag. Oh, jäklar. Smoktesund! Verkligen, här kommer folk. Famous last word. Så. Oh, han sköt på mig. Stampa på mig. Jag har min super redo så att snart. Jag med. Jag tar inte nu, utan jag tar den mot alla andra. Mm, jag med. När han är på sin sista bar, då tar jag det. Nu kommer han ju snart teleportera in sig i en liten håla och gömma sig. Bara, eller? Jag vill inte vara med, jag vill inte vara med. Okej, jag tar min nu. Nu tar jag min. Jag är bara rädd att han ska teleportera bort. Så att jag... Oh, huvudet är borta. Jag tar min. Wow! Nej, jag puttade ut mig utanför banan! Det är aset. Jag ligger där uppe död. Ja, jag dog här uppe också. Fuck. Kom igen, Ilja Kovalchuk. Snälla. Ja, han får hålla sig där då. Ett tag. Nej, nu är det svårt. God damn it, kom igen, 10 sekunder. 10 sekunder. Nej! Nej, jag dog. Nej! Får vi börja om från början? Oj. Oj då. Kolla på hans skills. Ja, det är skönt att vi bidrar, du och jag. Wow. Nu är jag långt från att vara supercharged. Ja, det är samma här. Du var så nära. Ja, det där var verkligen nära. Kom igen då. Vi hade ju bra taktik fram till slutet. Ja, där blev det lite krångligt. Då ska man kanske försöka dela upp sig mer och vara utspridda så att han inte siktar sin stråle mot alla samtidigt. På något sätt. Man tar varsin stor stråle. Ja, jag kommer med min stor stråle. Det är därför man inte översätter. Ja, jag tolkar bort det. Ja, jag hjälper dig. På en distans. Wow! Nej, jag ramlade över kanten! Nämen. Oj, oj, oj. Vart är du någonstans? Nämen! Och han sköt mig. Mm. Gud, stackars den här killen. Han måste ju bara... Fan, det är för en noob-troll jag har hamnat. Är det för noobs? Så. Vi gör vårt bästa här. Det värsta är att han är säkert 12 år och kommer att vara bättre på det än här än jag någonsin kommer att bli. Ja. Sitta på mig då! Nu dog han. Ilja, jag går och hämtar Ilja. Ja, jag skjuter på han här. Oj, jävlar. Jag är så rädd att jag ramlar ner i något hål. Teleport. Trafinianerna där. Och de kommer landa där. Det blir en granat här. Han dog igen. Jag hämtar honom. Var fan är han då? Mm. Där borta. Inne hos den där jävla. Åh, jag kommer inte kunna hämta honom här. Nej, och jag kommer fan med dö här borta. Nej. Oh no, you don't.
Jo. Nu är det svettigt för en annan. Det här är ju omöjligt. Jag gömmer mig här bakom. Nej, det gjorde jag inte. Nej, men va fan. Nej. Det där var svårt. Han är bara... Ah, nej, han kom tillbaka. Levde han? Vilken jävla tur. Han hann komma tillbaka. Ja, shit. Jag kommer tillbaka för 3 sekunder, så ja, det behöver inte vara iväg. Ja, ibland ska man ha fly. Tackar. Men det där var vår enda fribiljett i den här matchen. Det kan jag lova det. Ja, det kan jag nog. Bättre mig själv också. Klappar du på. Jag sneglade på YouTube-chatten och inser varför vi inte har den igång. Så bara, I know how to get 20,000 level through a glitch. Watch my channel. Jag bara, no. Därför vi använder Discord. Brände skallen, ja. Så, nu börjar det jobbiga det. När han är ute och dansar på Freefolk. Japp. Jag försöker hjälpa det här från honom. Nej, jag siktar. Jag försöker hantera lite skräp här i bakgrunden. Ja, men det är lite så jag tänker också. Vi är utspridda och hanterar skräp här. Nu kommer han med storstrålen. Så, och där slutar den upp. Ja då. Så tar han bort väggen jag gömmer mig bakom. Tråkig attityd tycker jag. Så, om du kollar hit nu kan jag skjuta dig lite. Så, nu är den. Oj, han är på där igen. Jag är långt ifrån er, vilket jag tror är bra i det här läget. Mm. Jag försöker flytta mig också. Shit, nu kommer det folk här. Nu kommer det spana jättemycket folk bredvid oss, Lin. Yes. Oj, jävlar, ja. Mm. Jesus, se nu vad du har gjort. Kan du... Jag försöker reviva honom här. Ja. Jag kommer. Jag kommer inte innan. Nej, han puttar ut mig över kanten. Fucking hell. Nej, och så dödade han mig när jag var på väg att reviva er. Frågan är om han, bara han, är han kvar så är jag på. Ja, så länge han är kvar. Och det är han, än så länge. Kom än igen. Så länge. Kom igen, boy. Yes, han stannar. Tack så mycket, min vän. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run. Because I'm a okay, så jag kan väl säga så här, den här streamen kommer att avslutas om, när vi klarar det här. Sen om vi sitter resten av kvällen, det är en annan tema. Okej, okay, nu täcker jag det från sidan, samma taktik igen. Och då behöver han hjälp här. Då går jag bort till dig och täcker honom från sidan. Det är inte mycket snarare. Jag honom. Så. Okej, nu är han ute och dansar. Yes. Min special. Han tappar ganska mycket. Oh, den där sved.
Jävlar, vill jag. Och nu är det minotaurer och jävligt skapar bort den. Och nu är det granater och sådär. Okej, nu kommer det folk här. Jag behöver all jävla assistans jag kan få. Här är jag här. Åh oh, nej, han är död. Okej, jag går till honom. Ja, jag också. Okej. Jag behöver fly i alla fall. Fan vad. Tråkig attityd är den här. Om jag precis går den här. Jävlar, han är inte där. Åh, han tog på mig. Tack. Jag tog på mig. Jag tog på en vägg. Och så tog det bra. Jävlar, vart slut. Nu då. Åh, jag fick tre. Bra. Åh, nu kommer han till mig. Hjälp. Ah! Jag vet, jag är ostes. Jag tar min ult. Jag flyr. Jag springer. Nyckeln är ju ganska mycket att hålla sig rörlig här, tror jag. Så då tappar jag liksom fyrorna fokus i det här ändå. Ah. Mm-hmm. Var är han någonstans? Han är hos mig! Nej! Är det du? Det är bara ämne. Det är alla mobsen här borta. Han har tagit sin special här. Jag hoppas att han ska kunna. Oh, akta där, han kommer stampa. Aj, fan jag hinner inte ens komma tillbaka till livet. Ja. Nu är någon lite hälsa. Kom igen nu. Ja! Nu, han är död. Fasen. Det satt långt inne. Ja, det satt riktigt långt inne. Legendary, tackar. Förlåt lyft den här. Genesis mind is no more. Bring me its arm. I wish to hang it in a place of honor. Oj, ja, det var ganska mycket tokens i alla fall. Det var ju nice. I have constructed an urn for them. Och där borta ligger ett engram jag missat. Trevligt! Mm. Gud. Wow. Det där var svettigt. Stökigt. Åka till tornet och se vad vi får. Vad vi fick. Ja. Return to orbit. Yes. Ja, men då vet vi hur man hålla sig rörlig helt enkelt, en stor grej. Ja. Åh, oh, shit, jag är på alldeles. Nu var men bra mör. Ja. Man blir mormor när man sitter, sitter och degar iväg. För jag är en lothora. Definitivt. Det är en mening som aldrig har sagt sig. Men GV, din gamla lothora. aldrig sagt. Jag gillar ju Vov då. Jag spelar mycket miljön. Det är så vårlukt. Ja, men det är en lothora. Nej, det har aldrig. Det har aldrig hänt. Åh, oh, gud. Då ska jag avsluta. Vi ska se vad vi får för någonting trevligt. Ifall vi får något trevligt så visar vi det i streamen, så lägger vi ner sen. Streamen i alla fall. Du och jag har jobb att göra om jag ska vara högre level än Bill och Bull. Stök och bök, knoll och tott. Japp. Yep. Jag tror att det kan ha varit en grej varför det var lite svårt här också.
Alltså eftersom att jag är 67, alltså 267, och han var ju 270. Och du var lägre. Ja. Ja, det var rätt. You're right. Och de där var ju snygga dock. Men de var inte, de var ju blå, men de var... Oho, de där de har jag velat ha. Ja, ja. Allting handlar inte om utseende. Jag får infusa dem vid tillfället. Då ska vi se vad vi fick. Taramel! Taramel! Jag åkte ut. Här. Nej. Men varför ringa här? Mm. Vart är alla? Var är alla? Och nu händer. Nu kom de. Fan. Eller? Ja. Ja, det var tomt när jag kom hit. Ja, det var tomt när jag kom också. Hallå. What can I do for you, Guardian? You can do take help me with my. Nej, jag hade inte fått något engram, men alltså. Jag kan inte hjälpa mig. Jo, jag hade visst fått ett engram, eller? Ja, men jag måste. Jag går alltid till Tess. Jag vet vad hon heter. Men jag kan inte. Jag går till henne. Nu ska jag till Gubbo, Master Raoul. Raoul. Lila skor. Lila skor. Var det snygga lila skor ifrån? Oj, det var jäkla stor skillnad i... De såg nästan likadan ut som de i handen. Ja. Då infusa, ja. På momangen. The world's changing, Guardian. You must prepare and adapt. Tre. Flytt. Så. Ska vi säga, jag fick då i mitt lila. Man fick du nog tre flytt? Säg. Jag fick... jag fick en chest. Nå. Som jag redan har. Märkligt nog. Slänger vi den. Away. Mm, go away. Go away. You dirty old chest. Dirty old chest. Dirty old chest. Men det var Destiny 2, lite av våra intryck, varav 90% inte hördes i början av streamen. Men tack för att du stannade ändå. Som du ser så verkar vi ha roligt med det. Och det... Och innan du kommenterar, tycker du jag ska köpa det, så är mitt svar tillbaka. Det måste du bestämma själv. Tyckte du att det såg roligt ut, så kanske du ska köpa det. Har du vänner så kanske du ska köpa det också, för den delen. För som sagt, jag tror att man vinner på att ha. Även om det som sagt är också lättare att hitta andra människor att spela med i den här versionen av Destiny, så tror jag att det är alltid... Allting är alltid roligare med vänner, tycker jag. Mm. Tack Lin för stream. Tack så mycket. Och du som tittade, oavsett om du kollade live eller efterhand, tack för att ni hängde på Discord-chatten. Och YouTube-chatten var förvirrade och spammade som vanligt, men tack för att ni kollade i alla fall. Joina gärna Discord-chatten, det finns länkar, eller du kan ju söka på Discord på Hedlunds hörna. Och så kan du trycka like och prenumerera och sånt där också, men det är väldigt oväsentliga saker. För det viktigaste är att du tar hand om det och har en bra kväll, så ses vi kanske i en video framöver. Säger jag samtidigt som jag studsar på den här pilatesbollen jag sitter på och spelar. Boom! Boom, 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 boom. Så, nu kan du gå och lägga dig med den bilden på huvudet. Må så gott allihopa. Tjong! Och så blir det en sån här awkward silence innan jag kan stänga av det. Så, awkward silence.